då sammanfattar det här. Mod och Färjestad, två strappar. Andreas Johansson, bror först. Ja, otroligt glad såklart att vi vann först och främst. Det var en bra start första minuterna i matchen med två frilägen. Det blir ingen bra start att missa i för sig, men spela på det sättet vi vill. Vi öppnar upp spelet lite grann. Så tycker jag Modo tar över. Jag tycker att det är ganska slappt försvarsspel från båda lagarna i första perioden. Det är det som gör att det blir lite chanser åt båda hållen. Jag tycker det blir mer fysiskt spel, lite mer bättre hockey kanske i andra. Jag tycker även att där att Modo skapar lite farligare chanser. Vi hade en bra där Tristan Bergman sköt rakt i handen på Starkbaum. Sen hamnar vi i utvisningsproblem i andra perioden också som gör att vi är kort på folk och har långt i båset. Men vi krigar på bra i boxplay. Är väldigt nöjda med 1-1 inför sista forwarden målet. Och ja, jag ska säga, det finns ingen rättvisa. Hockeymatchen kan gå åt vilket håll som helst, men vi krigar. Vi har halva juniorlagets backar. Vi krigar boxplay, vi täcker skott. Vi är där hela tiden med vårt effort, och det är vi glada för. Så jättenöjda, 2 poäng mot ett riktigt bra Modo. Tack. Ja, först vill jag passa på från omklädningsrummet att gratulera Svartvalde för sin fantastiska karriär. Det är en kille som jag har fått lära känna sen jag kom hit till Modo, och det är en riktig kvalitetskille. Han är med lite grann och hjälper till med även med vårat lag, så att grattis till han, en fantastisk karriär. Och sen om man tittar på matchen så tyckte jag det var en bra match. Mycket, mycket kämpa och mycket slit och ja, bra underhållning helt enkelt. Jag tyckte vi både första och andra hade blivit lite dålig start. Så att, vi kom ju lite bakom det, men det har ju varit för alla här en tuff vecka. 3 matcher på 5 dagar och alla har rest hit och dit. Så att, kände att det var lite låg energi på bänken. Men grabbarna gjorde ett enormt jobb och kämpa sig kvar och lyckas kvittera. Sen hade väl egentligen båda lagen några ordentliga chanser att vinna, så att det var ju väldigt spännande där på slutet. Så att jag tyckte det var en bra match. Färjestad var ju otroligt bra där på killen där på slutet, så att det gjorde de ett riktigt bra jobb. Frågor? Ser du på hockeyåret så här långt? Ja, det har väl varit en hel del blandat upp och ner, skador och massa olika kedjekombinationer, men det är väl kanske vardagsmat för ett hockeylag. Men jag tycker ändå att vi har ett stabilt lag just nu som jag ser fram emot de här 11 matcherna som kommer här i januari och februari innan nästa break som vi har. Så att det är kul att vara inblandad med den här klubben. Apropå kedjeformationer, Marcel Müller i första rad. Ja, det är en kille som har varit lite upp och ner den här säsongen, och just nu är han upp, så nu passar vi på att utnyttja han i en första femma. Så förhoppningsvis för hans del så kan han hålla sig kvar där ett tag. Karl Kaminski, vad tycker du om match? Ja, det är en otrolig kille där. Även fast de försökte sno skridskorna, eller fast de snodde skridskorna i Luleå och lapparna uppe där, vet du. Så smällde han till med 33 minuter. Då. Det är som man har några extra batterier i sig. Vi kollar han hela tiden och undrar om han verkligen ska orka spela. Ja, då, han är helt okej. Okay, jag tycker det är en otroligt skön kille att titta på. Andreas, ni så här då? Ja. Nej, men det är väl lite lika som vi säger om sitt mål. Vi fick en liten halvtaskig start, men vi tyckte ändå att vi spelade bra i början. Men sen någon gång i november och fram till nu så justerade vi ett par saker. Vi fick in den här stabiliteten i laget och vi började hitta ett sätt som vi trivs spela på. I samband med det så fick vi massvis med skador. Längre perioder skador, men det har gjort oss lite gott faktiskt, samtidigt som vi har tillbaka med Micke Johansson och Klebom får lite tillbaka, det vet vi, men unga killar kom in och bidragit, men framförallt har det lyft
sådana äldre killar som ska vara ledande spelare. De har blivit ledande spelare. Så de har nog känt lite hetta under fötterna där också. Så att, vi är nöjda med poängskörden. Vi är med där uppe i toppen. Vi har häng på lagerna ovanför oss. Så att, vi är där vi ska vara tycker vi. Det är väl otroligt nog sånt som händer och sånt som vi jobbar med att få bort. Det kanske inte var på flit, det tror jag inte. Men det är en smäll rakt mot huvudet, så att sådana måste ju behandlas på det sättet det ska behandlas. Så att det är någonting vi jobbar med att få bort. Det är väldigt svårt att förestå där säsongen. Det tycker du? Yeah. Det var en smart kille som jag har slått fram. Men det är ju, ni har 2 poäng på 4 matcher. Är det någonting med Färjestad som inte passar er? Ja, det satt vi och funderade på hela dagen idag och tydligen så kom vi inte på rätta svaret, så att vi får fortsätta fundera på det. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Jag menar att det var otrevligt, men det är inte roligt att förlora mot de här jävlarna. Men det är jävligt kul att vinna mot Uffe, det kan jag säga. Okay, thank you.